Hallå! Ska vi se damelittävlingen här som alldeles strax ska starta. Och vi har en preliminär ställning här, Examera Cup. Sista deltävlingen och vi ser att det är Johanna Palmqvist som leder totalen på 17 poäng tillsammans ska jag väl säga med Karin Binell, också 17. Men kan det vara så att man har satt Johanna till en första plats på grund av? Nej, det kan inte vara platssiffra som skiljer sig. Nej, 17 poäng har de båda två, så de skulle vara dela detta där. Alice Gustafsson, Maif, ligger på tredje plats totalt och fyra, Anna Johansson, Seko Hymer och Ulrika Wångren, Maif, på femte plats. Ida Wångren, HVR 16 på sjätte plats i totalen. Med till start idag har vi på dagens sista deltävling här. I damerelit har vi Felicia Bengtsson, Bure, så vi har alltså tillskott här i några klubbar. Felicia Bengtsson alltså. Vidare har vi Ida Wångren som har kört tidigare. Från HVR 16, Johanna Palmqvist som är med i toppstriden här i sammandraget från Seko Hymer tillsammans med klubbkamraten Karin Minell, också Seko Hymer. Och 184, Caroline Andersson, Halmstad CK. Också från MIF har vi här på sista deltävlingen även Ulrika Wångren, Alice Gustafsson, också MIF. Och Alice Andersson, Örestadscyklisterna och Susanne Nystrand, Svanesunds GIF. Ska vi se? Jag blickar neråt. Jag kan inte se att Janne är där nere än. Eller har vi dig där, Janne? Nej, det är Pontus. Det är Pontus som är nere och filmar. Ska vi se om vi har något ljud? Ja. Janne är på språng. Behövs han vid starten överhuvudtaget? Jag blickar neråt. Vi ser tävlingsledare Henrik Marvige där. Där är han. Yes. Vi väntar på start. Ni får starta när ni känner för det. Sändningen är igång och vi väntar otåligt. Ja, då kan vi dra på Pontus där också om man har lite ljud på. 20 sekunder till start. 10. 4. 3. 2. 1. Där kör vi. Lycka till, tjejer! Yes, då är damerna igång i den här sista deltävlingen då. Vi har som sagt ett startfält bestående av 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det är 9 cyklister till start. Det är 9 cyklister till start och den som tar täten direkt. Det är Caroline Andersson, Halmstad, månne. Ja, vi ser att de trycker på upp mot Sandbanken som vi känner till sedan tidigare lopp och det är Seko Hymers Johanna Palmqvist som lägger sig på andra rulle där och bevakar. Nu ska vi se, nu vänder de ner här i hårnålen upp mot slakmotan och då är det Seko Hymers Johanna Palmqvist som trycker till där. Upp mot banans högsta punkt. Och vi ser direkt att det är några som får kämpa hårt i bakre delen av klungan. Johanna Seko Hymer vänder om där uppe och fortsätter ösa på nedför. Tar de två små snabba kurvorna ut på målrakan. Håller ett stabilt tempo här förbi mål.
Och det är 184, ja. Som sagt, Caroline Andersson Halmstads EK som tog starten i tävlingen och drog iväg. Ja, Johanna Palmqvist ställer sig upp efter en av kurvorna här. Efter första varvningen, hon får några meter. Tar kurvan och vi ser att hon fick någon meter på Caroline Andersson där. Och i nästa kurva lika så. Ah, hon tar kurvorna snyggt här i meriten. Vi ska se upp i den lilla slakmotan upp mot sandbanken. Ser vi att Johanna Palmqvist Sekohymer får lite luft här i sin utbrytning. Och där bakom är det då Caroline Andersson som även hon får någon meter bak till en av Burecyklisterna, eller den enda Burecyklisten vi har med till start. Det är ju Felicia Bengtsson tror jag. Aj, där har vi en krasch. Hur gick det där? Ja, hon är uppe på benen. Det ser ut att ha gått bra. Jag blickar bort mot täten. Det är fortsatt Johanna Palmqvist som håller i detta. Hon har någon meter ner till bakomvarande cyklister. Det var alltså Alice Andersson, Örestadscyklisterna, som låg med i spets där i klungan tillsammans med Caroline Andersson Halmstad. Så vi har ett uppsplittrat fält här, men det är Sekohymer som anför med Johanna Palmqvist. Och strax där bakom, hon har väl en 3-4 sekunder kanske ner till Caroline Andersson Halmstad och Alice Andersson, Örestadscyklisterna. Ja, den dam som gick omkull här på varvet innan har nu kommit igång igen och är uppe. Och trycker upp för den här lilla slakmotan. Och strax bakom henne med ett varv mer kört har vi alltså Sekohymers Johanna Palmqvist som trycker på upp för slakmotan och vänder ner här vid banans högsta punkt. På väg ner. Hon håller avståndet ner till Caroline Andersson och Alice Andersson. Alltså firma Andersson, duon Andersson, tävlande stock för olika klubbar. Halmstad cykelklubb och Örestadscyklisterna som kämpar där bakom Hymercyklisten. Ska se hur detta utvecklas. Ja, kör fort där Johanna i kurvorna. Tycker väl mig se att hon har drygat ut avståndet nu ner till du och Andersson. På väg upp mot sandbanken. Sen vänder hon ner där. Hon är snart inne på den cyklist som har gått omkull. Jag får en tidsangivelse här på 12 sekunder. 12 sekunder. Har Johanna Palmqvist och hon ställer sig upp i pedalerna efter den där hårnålen. Få upp farten igen, viktigt. Trycka till. Hålla momentum här hela vägen upp för slakmotan. Och upp. Och vänder uppe vid banans högsta punkt och så ner mot mål igen. Och nu möter hon firma Andersson bakom henne. Och bakom där har vi ju, är det en av Motala cyklisterna som jagar Caroline Andersson och Alice Andersson. Kan det vara Ulrika Wångren eller Alice Gustafsson från Motala som
försöker brygga i kapp där. Ja, det är 186. Det var Alice Gustafsson där. Så det var Alice Gustafsson som försökte göra en liten utflykt från klungan för att brygga i kapp avståndet upp till Caroline och Alice Andersson. Och i det lilla då som återstår av huvudklungan så har vi Karin Vinell Sekohymer som anför den lilla klungan. Hon har också med sig i den treman starka huvudklungan Ida Wånggren, cykelklubben HVR 16, och en ytterligare cyklist. Ser inte helt härifrån vem det kan vara. Men vi ser också det att Karin Vinell har nu fått en liten lucka på de andra i huvudklungan. Och Motala cyklisten, Alice Gustafsson, hon är väl på väg i kapp Firma Andersson. Så ska det bli en tre, kanske fyra man stark, fyra damer stark grupp som jagar Johanna där. Ja, inte än i alla fall. Ja, förbi mål här så har vi Alice Andersson över stadscyklisterna som anför den närmast jagande duon. De jagar Johanna Palmqvist från Sekohymer. Och vi ska se där. Kan vi få oss en liten klocka? Jag kollar på uret. Och vi har en markering där. Jag kollar där. 11.57 stod det på klockan. Då ska vi se. Nu kommer Firma Andersson upp mot markeringen. Det är på 12 där. 12.12. Så vi har 12 plus 3. Ja, det är en 14-15 sekunder någonting. Så hon har väl drygat ut. Jag tyckte mig höra 12 sekunder vid förra markeringen. Och nu då alltså 14-15 någonting. Så ja, någon ytterligare sekund har hon skaffat sig här. Johanna Palmqvist. Hon ligger ju som sagt bra till i totalen. Tog hem en seger på Mantorp Park för en vecka sedan. Igår på Svista tog hon andra platsen efter klubbkamraten Karin Vinell. Och ska hon här lyckas köra hem det här solo och gå hem med ytterligare en seger i kuppen. Och därmed säkra totalsegern. Vi får se. Vi får se. Ja, här passerar Anderssons mållinjen. Och där har vi Johanna som är ute på varvet. Hon tar en av hårnålarna och jobbar sig upp i slakmotan. Och här kommer de efterföljande gruppen som anförs av Alice Andersson Örestad cyklisterna och Caroline Andersson på rulle, alltså på andra och tredje plats där. 19 sekunder får jag höra här. 19 sekunder, så hon drygar ut ytterligare. Hon kör riktigt starkt, Johanna. Kul. Hon har ju inte jättemycket tävlingserfarenhet. Jag tror jag nämnde det i gårdagens race att Johanna gjorde ju sin tävlingsdebut förra året efter att ha kört i Skoda Cycling Team runt Vättern och fick mersmak, fortsatte köra med oss i Sekohymer. Ställde upp på Ringenloppet. En blåsig historia, men som sagt, hon fick blodad tand. Och har varit med på våra intervaller och gjort det riktigt bra, har inför årets säsong fått sällskap av ytterligare damer i Linköping som är starka cyklister och de har ju en liten damsatsning på GR. Så otroligt synd att corona kom och ställde till det för egentligen alla tävlingscyklister här i Sverige och i, ja, i hela världen egentligen. Det hade varit kul att se vad
CK Hymers damer kunde åstadkomma på tävlingsbanorna här. Men det här är inte allt för illa det heller, så ett kul initiativ på cykelklubben CK Hymer, Jönköping CK och MIF, där vi alltså har den här kuppen, Examera Cup, där vi kör 3 stycken deltävlingar och det här är den sista. 22 sekunder får jag höra nu. Johanna utökar alltså. Så hon tycks inte tröttna i sin körning där fram. Jag ser hur hon ställer sig upp efter varje kurva här. Trycker till, ökar farten för att komma upp i speed. För att behålla avståndet, för att utöka avståndet. Hon är uppe. Vänder vi banans högsta punkt och här kommer den efterföljande duon. Duo Andersson, Carolina Andersson, Halmstad Seko och Alice Andersson, Örestadcyklisterna. Där åker Johanna ner för backen och kommer att passera mållinjen. Upp för backen ser vi Karin Vinell i bild här. Hon kämpar upp för slakmotan. Hon har passerat Motala-cyklisten. Det var Alice Gustafsson tror jag som hon passerade och har nu siktet inställt på duo Andersson. Kommer hon att jobba sig i kapp den duon och i så fall, vad händer då? Då har hon ju lagkamraten framför sig. Det vore ju ett tacksamt läge. Då kan hon ju ligga där och bida sin tid. Hon behöver ju inte ta någon förning då, utan hon kan ju låta Anderssons dra och sen se om hon kan hitta på någonting på avslutningsvarven. Men än är vi inte där. Det är några meter kvar. Några sekunder kvar för att det ska bli en realitet. Ja, 25 sekunder det här, hör jag min kollega Jakob säga. Så Johanna utökar avståndet ytterligare. Kör ju riktigt starkt. Och här ser vi, ja, det är alltså den cyklist som jagar Johanna där i bild. Det är cyklisten som gick i kull på första varvet. Och jag tror väl att det var Felicia Bengtsson Seko Bure som alltså ligger varvet efter. Ska se om jag blickar ner här från spikerbåset och kikar. Tror väl att så är fallet. Ja, Johanna ser koncentrerad ut. Hon ligger ner och trycker hårt. 90 något. Nej, det där var inte Seko Bure. Kan det ha varit som gick i kull då? Kan det ha varit en nej, jag ser inte namnet eller numret där. Det är en efteranmälan som inte finns med i listan. Och ja, en efteranmälan hörde vi Janne säga där. Om det är någon som är med i liven och kan skriva i chatten vem cyklisten är, så vore det tacksamt. 29 sekunder över det. Och Karin Vinell har närmat sig duo Andersson. Och har därmed häng på pallplatserna återigen. Och Karin ligger ju i ledning i totalställningen här i kuppen. Och står sig det här, ja, men då kommer ju Johanna sopa hem det. Och jag tror väl att de två Anderssons inte varit med tidigare. Det här förmodligen inte. Det är från klubbar som inte haft möjligheten att köra Mantorp Park och Svista. Ja. Vi ska se här nu. Fångar kameran upp Johanna här i ensam ledning. Hon har dryga halvminuten
försprång. Hon stack alltså. Jag tror till och med det var på första varvet hon attackerade där. Så det är ju riktigt snyggt. Hon gör en Merkel så att säga. Merkel, Lukas Merkel, som gjorde något liknande i seniorklassen. Den gick loss tidigt och körde solo och höll ju hela vägen hem. Ja, det är samma sak på båda. Det är tekniskt bättre åkning i kurvorna skulle jag säga. Man glider iväg helt enkelt. Ja, vi hörde Janne där nere från banan. Han, som sagt, ser att Johanna kör riktigt fint i kurvorna och får meter på meter. Det såg vi redan i starten där att när hon gick loss så fick hon meter där på Caroline Andersson riktigt tidigt. Och det är väl det som är gynnsamt på en bana som denna. Att kunna ta kurvor väl och att kunna behålla fart och momentum genom alla kurvor. Och slippa spendera energi, onödig energi på att dra igång. Ja, Karin Winnell ser jag nu. Är i kapp. Ska vi se om kameran kan fånga upp där. Ja, här har vi dem. Så nu har vi en jagande trio bakom Johanna. Där alltså klubbkamraten från CK Hymer, Karin Winnell, har gått i kapp. Caroline Andersson från Halmstad CK och Alice Andersson. Kommer Johanna in här genom chikanerna. Där ja, och en av de efteranmälda som sagt som gick i kull där på inledningsvarvet. Som är ett varv efter Johanna. Och den efterföljande trion kommer här, har precis passerat varvningen och den första inledande kurvan. Och som sagt, Karin Winnell, CK Hymer lägger sig på rulle där på Duo Andersson. Hon låter väl dem göra jobbet. Vi ska se, det är väl egentligen det mest spännande just nu vad som händer i den efterföljande gruppen. Hur ser det ut nu hos dig, Janne? Har du något att rapportera? Ja, det ser, hon ser väldigt lugn ut. Hon ser ut att vilja ha en tidrapport och jag har inte lyckats få det på slutet här. Jag tänkte jag skulle ta en fel, men det är långt, långt nu mellan dem. Mm. Hon kommer med ett leende varje gång förbi här. Ska vi se här, trion vad vi ser. 22.18 hade jag när hon gick förbi här och nu är det 22.56 på min, så att det har utökats. Det är bra! Karin svarar med ett leende när man ropar att det är bra där. Hon vet att hon ligger i en fin position. Behöver inte göra någonting. Ja, vi tackar Janne för den rapporten. Som sagt, det var nästan 40 sekunder då, om jag tolkar Janne rätt. Så det är ju ett betryggande avstånd som Johanna har skaffat sig. Och här nedanför kommentatorsbåset ser jag att det är något avstannande i den efterföljande trion. Karin Winnell går upp, men hon tar ingen speciellt hård förning där. Håller bara lite tempo. Finns ju ingen anledning att köra i kapp klubbkamraten. Rulla sakta genom kurvorna. Vad tycker du och Andersson om detta nu? Minskar ju chansen att köra i kapp Johanna där framme. Vad ska de göra? Det blir ju ett läge för en dubbelseger här om de förvaltar korten. I Hymer. Bra Johanna, kontrollerat nu, kom igen! Ja, där hör vi. En av producenterna tycks vara något partisk, med all rätt får jag väl säga. Jag hör väl till en av dem jag med. Det är inte Hymers grej. Nej, precis. Ja, vi kan vara partiska utanför det här båset, kanske. Jaja!
Vi ska se, där har vi precis Johanna som har passerat en av kamerorna. Hon är på väg upp mot den här lilla sandbanken som vi har. Och vi kör ju 40 minuter plus två varv. 30 tror jag. 30 minuter. Jag tror det i alla fall. Kolla nere på vid start. Vi ska se. Jag räcker över den här lilla micken till min kollega Jakob, så ska jag höra efter hur lång tid vi har kvar. Yes, då ska jag försöka ta över här medan kollegan Kahn håller på och skriker på tävlingsledningen. Vi ser andra klungan här som är på jakt efter Johanna i täten. Lugnt avstannat och försöker hålla kontroll på loppet. Så där, då fick jag det bekräftat att det är 40 minuter vi kör plus två varv. Och den återstående tiden var för en halv minut sedan, 17,5. Så jag skulle väl säga 17 minuter ungefär nu som vi har kvar innan vi adderar två varv tills vi kan kora en segrarinna här i damelitklassen. Ja, 55 sekunder där, så hon utökar ju ständigt Johanna. Hon tycks inte gå in i någon svacka, utan hon fortsätter att trumma på. Hon fortsätter att ta kurvorna lika bra som på de inledande varven. Så trots att benen bör vara mer påtagliga nu än vad de var inledningsvis, så är hon fokuserad. Hon håller sin linje och tar kurvorna. Och där bak ser vi att den jagande trion passerar mål här. Och då är det Caroline Andersson som anför den trion, följt av Seko Hymers Karin Vinell. Och på tredje rulle där har vi Alice Andersson, Örestadscyklisterna. Ja, kommer de in här mot kameran, och ja, det är väl hyfsat avstannande skulle jag säga. Jag tycker inte det är fullspettat där. De kikar lite på varandra. Vad ska de hitta på? Man vill inte bränna sitt krut här i onödan, men där tycker jag väl att Caroline Andersson trycker på lite upp mot sandbanken. Men Karin Vinell är med på noterna där. Släpper inte rullen på Caroline. Och här ser vi att det är Johanna som har passerat mål. Och vi går upp till den jagande trion här som ska upp för slakmotan. Upp mot banans högsta punkt. Och då är det fortsatt något avstannande tycker jag. Caroline Andersson drar upp för backen, men det är inte någon stenhård förning. Ska se. De kommer ju alldeles strax möta Johanna där. Och Karin Vinell, Seko Hymer, går upp. Petar lite i täten, men det är inte block, inte alls. Ja, och de tre ägnar vi en av kamerorna, vänder runt, ställer sig upp och öka farten. Sen ska de upp här mot sandbanken. Och nere vid mål under oss här passerar Johanna. Hon kör fortsatt fint här. Vänder runt första kurvan efter mål in mot kameran. Och ny snygg bra kurva här av Johanna, och så ställer hon sig upp igen.
Ja, ska vi se. Hur ser det ut i den efterföljande tätrion? Kommer de upp här för slagmotan? Och då är det avlösning där i täten. Alice Andersson, Mörestadscyklisterna, tar sig en förning upp mot vändpunkt så att säga. Och så vänder det ner igen mot mål. Skulle vara spännande här att höra hur de tänker, Caroline och Alice. Kör de om andra och tredje plats månne? Det kan väl vara så. Det är långt fram till Johanna. Och hur ska de i så fall manövrera ut Karin Winell, Sikohymer? Hon kommer ju inte behöva, inte vilja dra där. Så rimligtvis borde Karin ha krafter kvar när vi närmar oss slutvarven. En minut nu och 7 sekunder dessutom. Så ja, kör ju riktigt bra Johanna. Ska hon rent av varva dem? Kan nästan till bli så. Hon är mindre än ett halvt varv efter. Den här jagande trio nu. Ja, det är kul att se Johanna. Vi var ju lite kuriosa. Vi var ju och tränade på Gran Canaria här. Jag och några andra från Sikohymers seniorlag. Och då var Johanna med där också. Vi såg ju redan där i våras så duktig hon var på kurvtagningen. Hon körde, manövrerade cykeln ut för bergen där på Gran Canaria. Så det var ju riktigt häftigt att se. Nu får hon visa upp det också här på tävlingsbanan mot de andra damerna i cykelsverige. Det är riktigt imponerande här från en så pass oerfaren tävlingscyklist, får väl ändå lov att säga. Det är riktigt häftigt att se. En halvtimme har de kört, så det är ungefär 10 minuter kvar plus 2 varv. Och kameran här fångar upp den jagande trion som här anförs av Alice Andersson, Örestadscyklisterna. Och det är Caroline Andersson på rulle. Och strax där bakom kommer ju Johanna. Vi ser att när hon var vid den här punkten förra varvet så var den jagande trion lite högre upp i backen. Men nu har de inte kommit upp riktigt lika långt. Vilket indikerar att Johanna har tagit in ytterligare på senaste varvet. Och då ska vi se. Här ja, här går tättrion in i den här slakmotan. Fortsatt avstannande där. Det är ingen riktig kareta i körningen. Hur ska de agera? Vad ska Johanna göra? Jag tror hon kommer i kapp här snart. Vad säger du? Jag hör Karin prata med de två andra. Säger, kom igen nu tjejer så ni inte blir varvade, säger hon. Men, och sen gick hon fram själv, ser ut som. Får vi se om hon... Ja, då trycker hon till här i målbaka, tror jag. Då släppte jag till dig. Ja. Tack för den rapporteringen, Janne. Ja, vi ser där, eller hör att Karin försöker mana på sina utbryta kollegor, kan jag inte kalla det, men sina jagande kollegor i den efterföljande gruppen. Ja, det blir väl så att om något varv, ett par varv, så lär väl Johanna var i kapp där. Då ligger hon alltså ett varv före den närmast jagande trion. 1:20 har hon. Och jag vet att snabbaste varvet
i senior var väl strax över 1,30. Så det är väl där i kring. Det är väl där i kring ett varv tar. Och hon har alltså 1,20 sekunder. 1 minut och 20 sekunder ner till den jagande trion. Så det är ju nästan ett helt varv där. Och vi ser här, ska vi se islagmotan, så är det Karin Winnell som trycker till ordentligt nu. Hon trycker till och försöker göra livet surt för Anderssons. Och det är Alice Andersson, Örestadscyklisterna, som trycker till och försöker täppa den där lilla luckan upp till Karin Winnell. Ja. Man vill inte släppa ifrån sig en pallplats hur som helst. Och Karin Winnell trycker hårt på målrakan. Jag vet ju hur tempostark hon är, Karin. Ska se här. Spännande här i den efterföljande trion. Johannas ledning är ju betryggande. Och där ställer sig Karin upp igen. Hon får en liten lucka ner till Alice. Och går runt där för att sen driva upp farten återigen upp mot den här lilla sandbanken. Se att solen börjar gå ner här och det blir skuggiga partier som försämrar sikten något. Men jag tycker ändå det tycks synas bra på vår sändning. Ja, precis när jag säger det så blir det också en mörkare screen. Ja, upp för slagmotan så trycker Karin Winnell till igen och testar. Och det är Alice som får ta ansvar att täppa det där. De har inte kommit in helt kloss på Karin här sen hon försökte på föregående varv. Vi ska se hur detta utvecklas. De har någon meter fram. Och Karin kryper ihop på målrakan här, trycker till ordentligt, kolla bak. Och Alice är väl nästan inne på Karins hjul här nu, inte helt riktigt. Och inne är för passering vid kamerorna och ja. Ska vi se där, ja, nu är de inne här, nu kom de i kapp Karin här, nu är de inne på rulle. 1,20 fortsatt här. Så farten drevs upp något där när Karin attackerade. Så det blev plötsligt lite svårare för Johanna att varva. Fem minuter kvar. Plus två varv. Så omkring tre varv kanske. Tre varv plus två. Fem varv kanske, något sånt. Ja, upp för slagmotan. Karin Winnell anför den jagande trion. Ingen riktig hårdkörning här. Håller stabilt tempo. Och här kommer Johanna upp. Driver på farten upp för slagmotan. Hon möter där den jagande trion som är på väg ner mot mål. Och det tycks återigen bli något avstannande. Karin Winnell håller bara fart här förbi mål. Och Johanna kör på nedför. Nu ser hon dem där framme. Det är inte mycket kvar. Jag tror hon vill gärna varva dem. 14 sekunder upp för varvning här. Ska hon greja det där? Det har varit imponerande. Ja, jag hör det. Hon blir påmanad nere på banan. Du är snart i kapp. Skriker om. Hon är alltså snart i kapp
med att ha varvat sina närmast jagande konkurrenter. Ja, 10 sekunder upp har hon nu. Så hon närmar sig. Och vad händer då? Hon kommer vara alltså ett varv före och kunna defilera in i mål och sen se sina lagkamrater och konkurrenter köra det sista varvet. Jag minns från Skeppsholmen för många år sedan. Det var också en sån här kort bana. Då hade vi en liknande företeelse. Jag tror det var juniorklassen när Johan Lindgren från Falun varvade hela fältet och satt som sista man i klungan och sträckte upp armarna i skyn och kunde sedan se resterande del av fältet göra avslutningsvarvet. Ja, nu händer det grejer här i den efterföljande trion. Det är Alice Andersson och Eurostadcyklisterna som attackerar på målrakan. Och då är det ju Karin Winnell som får ta lite ansvar där och köra i kapp Eurostadcyklisten. Hon fick några meter där Alice och Karin är med på hugget. Hon släpper väl förbi sig där Karolina. Ska vi se. Täpper hon det där nu Karin. Upp mot sandbanken. Och här kommer Johanna. Inte långt efter. Ska vi se om vi får en ny vinkel där och kan se vad som händer i den efterföljande trion. En minut kvar. Sen har vi två varv till. Så nu ser vi här, nu vänder de upp mot för att ta sig an den här slakmotan. Och det är Alice Andersson och Örestadscyklisterna som har en liten lucka ner till de övriga. Och det är alltså andra platsen som Alice kör för. Försöker hålla sig före Karin Winnell, CK Hymer och Caroline Andersson, Halmstad CK. Och den lilla lucka som Alice skaffade sig, hon har väl utökat avståndet här. Ja, det ser så ut. Och Karin Winnell får ta ansvar. Kör på målrakan här. Trycker hårt. Och här fångar kameran upp dem. Och då är det Alice som fortsatt har en liten lucka här. Och där kommer Karin Winnell. Jaga på. Så de är alltså ute på sitt tredje sista varv här. Så de 50 minuterna är slagna och ja precis, det är Johanna som då har tre varv kvar. Hon är ute på sitt tredje sista. Rätt ska vara rätt. Så det är Johanna som är ute på sitt tredje sista och det innebär att den efterföljande trion där har sitt fjärde sista varv kvar. Mm. De kör på här upp för slakmotan och det är lite mörk bild, men det är Alice Andersson som fortsatt har en lucka ner till den efterföljande duon där bakom henne. Och då ser vi att Karin Winnell har fått hjälp i dragjobbet och då är det Caroline Andersson som tar en förning upp för backen, vänder av neråt. Och där passerar Alice en av våra målkameror, driver på ner mot mållinjen och då är det Karin Winnell som är bakom och anför för att täppa det där nu. Ja, då går de ut på sitt tredje sista varv där i den gruppen och Johanna går ner mot mållinjen och har bara två varv kvar där nu. Så Johanna går ju mot en säker seger på den här banan. Ser det nästan ut som hon stannar av något där Johanna. Ska hon fira lite här på avslutningsvarven eller ska hon ösa på in mot mål?
njuta av tillfället. Ja, precis. Eller vill hon valva? Är det hennes mål? Ja. Ska vi se om vi får en ny kamera där. Där har vi Alice. Nej. Där hade vi Alice. Och där är den efterföljande duon bakom Alice som jagar. Och de har ju inte mycket där nu. De har inte mycket fram till Alice. Samtidigt så vet jag att i den lilla slakmotan så kan vi luras lite av bilden. Ja, Alice nere på målrakan. Och här kommer Karin Winnell och Caroline Andersson. 7. Ah, 8 sekunder någonting fram till Alice för Karin Winnell och Caroline Andersson. Och klockan ringer för Johanna Palmqvist, CK Hymer. Så hon har alltså ett varv kvar medan de framförvarande cyklisterna har 2 varv kvar. Ja, blir spännande här om framförallt andra och tredje platsen. Hur ska det utvecklas? Johanna är ute på sitt sista varv och är snart i kapp. De två cyklisterna som är i detta tillfälle, i denna stund, ligger på tredje och fjärde plats i loppet. Ja. En mörk bild där, men vi ska se ner mot en av hårnålarna här. Precis innan slakmotan har vi Alice som alltså ligger på andra plats i loppet. Och strax där bakom jagar CK Hymers Karin Winnell och Caroline Andersson, Halmstad CK. Upp mot slakmotan ser vi att Karin Winnell trycker på där. Hon försöker väl täppa luckan upp till Alice. Och Johanna är strax där bakom. Hon går i mål nu, Johanna. Och de vänder runt på toppen. Och nu är det bara nedför kvar här. De ska ut på sitt sista varv här. Förutom Johanna som defilerar in i mål. Och här ser vi det. Klockan ringer för Alice. Klockan ringer för Alice. Och där kommer Karin Winnell. Och där Johanna Palmqvist segrar. Hon räcker upp en näve i skyn. Och fira och får nu ställa sig, pusta ut vid sidan av banan och kolla på när lagkamraten Karin Winnell tampas om de sista pallplatserna. Och vi ser här då, det som är spännande kvar på banan här, det är att Alice Andersson, Örestadscyklisterna, har ett grepp om andra platsen. Hon driver på här upp mot sandbanken. Och Karin Winnell jobbar på. Och nu kör Karin Winnell här. Hon trycker på upp mot sandbanken hon också. Men Caroline Andersson är hack i häl. Hon släpper inte Karins hjul. Vi ska se, det finns en chans till här att driva på farten upp i slakmotan. Kanske ta in lite på Alice, men det ska väl mycket till. Ja, jag tror de är... De lurpassar lite på varandra där nu, Karin och Caroline. Jag tror Alice har andra platsen i sin hand. Och det är då tredje platsen som är mest spännande. Vi ska se, ja då. Alice kommer här nu. Hon plockar hem den andra platsen där. Och här kommer... Ja, det blir Caroline Andersson. Caroline Andersson går om Karin där i slutet och tar tredje platsen. Karin Winnell, CK Hymer på fjärde plats. Ja, vilket race. Johanna Palmqvist alltså, CK Hymer nästintill varvar sina, ja, samtliga sina motståndare. Det var 3 stycken som återstod. Och där bakom var det alltså Alice Andersson, Örestadscyklisterna, som attackerade från den jagande gruppen och plockade hem
andra platsen och där bakom sen så tog Caroline Andersson Halmstad steg och hand om tredje platsen i loppet. Mm. Kul! Janne, hur går det för dig? Ja, jag är här framme hos Johanna som ju har hunnit vila ett varv medan de andra har kört. Ja. Kändes det? Ja, alltså det var ju så jäkla roligt. Det här är ju, det här var en jävligt rolig bana, alltså, men det är ju, det är också lite liksom skönt att få ligga själv. Ja. Och så här komma in i lite flit och köra sin egen linje. Så att, men fan vad kul det var. Jag var bara sugen på köra mer. Köra mer. Det, man såg det där första kurvorna, kändes som att du bara gled ifrån och kände du det också? Ja, och det var väl därför jag tryckte. Jag är ju lite så där, jag är inte världens tempohäst direkt. Så jag vill ju gärna avvakta lite innan jag liksom går mig ut på något eget, men jag kände att jag fick bra flyt i kurvan och så kände jag att jag fick en lucka och tänkte, nej, jag trycker så får vi se hur länge jag håller. Men jag ville gärna ligga först och ta egen linje liksom. Hur tänkte du mot slutet där när du började närma dig på varva hela fältet? Det är ett tag ser ut som att du vill, ett tag ser ut som nej, kanske ändå inte. Nej, ja, men det var ju Karin varje gång hon såg att jag kom så såg jag att hon tryckte och hon tänkte, ah, men hit men inte längre. Ja. Okej. Nej, det var bara, nej, det är ju skönt att ha en rygg, något att jaga. Ja. Så att man inte slår av på tempot. Så det är lika bra att jag jagar den som är framför hela tiden, så borde jag hålla. Perfekt. Ja. Ska vi se om vi får in några andra hit som rullar runt banan snart också. Ja. Vad säger du då? Du har alltså etta, tvåa, etta. Ja, jag är nöjd. På examera cup. Ja. Ja, men så sjukt kul att du har fixat den här tävlingen tillsammans med alla och att det liksom har varit så jäkla roligt att det är många som kom och roligt att det var många lite andra här idag också. Ja. Ja, men här kommer de rullandes. Det är fina, ni ser solnedgången här. Jag har utnyttjat kvällen fullt ut. Och, ja, det var bra kört där. Ja, ni. Här har vi en som var med för första och enda gången på kuppen. Du har inte varit välkommen innan. Nej, precis. Nej, men det var jättekul att få komma hit. Jag fick reda på att det var tävling typ i fredags och att jag fick köra. Så jag bara, då anmäler jag mig. Ja, kanon. Vad heter du? Alice Andersson. Alice Andersson. Ja, det var en av de Alice som... någon sa att jag kanske hade förväxlat er två där. Ja, kanske. Men innan. Ja, så att, hur långt fick du ta det för att komma hit? Jag bor i Halmstad, alltså, så det var väl en 2 timmar. Ja, så det var ganska lagom så. Ja, ja. Och så får vi hoppas att vi får till fler tävlingar framöver. Om vi skulle fixa något liknande med nationellt intag senare i sommar, skulle du komma då också? Absolut. Sen tycker jag det vore jättekul om man höll liv i det här med distriktstävlingar till nästa år med. Så man kan gå och tävla lite små tävlingar mitt i veckan. Ja. För det är jättekul att ha lite extra så här. Kallar det inte småtävlingar? Ja, men det är bra. Distriktstävlingar då. Ja, men det är kanon. Och där har vi en till, en lagkamrat. Nej, det var det inte alls det. Inte riktigt. Det var inte riktigt, nej. Men var det en junior idag, tror jag. Ja, just det. Så var det. Som hade löst bakhjul. Ja, hon kraschade där. Ja, hon bakhjulet satt löst. Jaha, vi lämnar till studion ett tag här. Så kommer vi tillbaka när det är dags för prisutdelning uppe vid huset. Ja, då fick vi några ord där med segrare innan för dagen, Johanna Palmqvist, och även nummer 2, alltså Alice Andersson. Men vi ska se, jag tror till och med att vi har Caroline Andersson, har vi väl där nere? Hör du mig, Janne, så kan vi... Han är inte kvar. Nej, Janne är inte kvar. Jag ser att vi har... Caroline där nere, men vi ska se. Jag tänker att vi avrundar väl här och slänger in en liten annan bild. Just det, preliminär ställning kan vi ju ta. Det blir ju Johanna som plockar hem den här lilla minikuppen med alltså en seger i Mantorp Park, en andra plats på Svista. Och återigen då en seger här på Axamo. Karin Winnell behåller andra platsen med, i och med att hon fick en andra plats på Mantorp Park. Hon vann på Svista och här på dagens tävling i Axamo så blev hon 4. Så Hymer tar hem både första och andra platsen i totalen. Och
därefter bör det väl näst in till kvarstå i den ordning som står. För jag tror det var mestadels nya tillskott i startlistan. Men det återstår att se. Det är ett jobb för Janne, som vi brukar säga. Han kommer lösa det där exemplariskt. Bra. Men jag tänker väl att vi avrundar för nu. Vi kommer tillbaks strax med en liten livesnutt från prisutdelningen också. Så kanske vi kan byta några ord även med Janne, som alltså är en av initiativtagarna till den här kuppen, Examera Cup, bestående av tre deltävlingar. Det tycker jag han är värd. Men vi avrundar för nu och så återkommer vi strax.
Ja, då ligger jag live här och tjejerna börjar samla ihop sig här för prisutdelning. De är välkomna upp så de slipper springa upp för när det är själva utdelningen. Det är tillräckligt jobbigt att gå i trappor då just nu. Där har vi snart. Du får. Ja, jag har här. Se åt den att du får. Så, då har vi alla uppe här. De vill ha egna foton där också när det kommer upp. Så, då är vi redo här. Då ska jag ta här och prisdelning för Examera Cup Damelit Axamo, den tredje av tre deltävlingar. Och på tredje plats Carolina Andersson från Halmstad. Och spurta från Karin där på slutet. Bra kört. Och på andra plats Alice Andersson. Så gör de, precis. Grattis. Tack. Och segrare idag, segrare totalt, etta, tvåa, etta i de tre tävlingarna. Ja, den välter faktiskt inte omkull, den bara bugar lite för Johanna. Den är säkrad lite sådär. Johanna Palmqvist från Hymer. Som tycker det är jättevarmt. Grattis Johanna. Tack. Fav och kolan. Kola från Hymer omblandningen helt enkelt. Grattis. Så, perfekt. Och där lämnar vi Examera Cup för nu.